Ja, då ska vi fortsätta med optimering. Och vi pratade ju om två typer av optimering. Oavsett om det handlar om något som man gör för hand eller om kompilatorn gör det åt oss. Och typer av optimering. Vi kan prata om sånt här lågnivå optimering som att jobba med att byta en loop som har en heltalsvariabel som loopräknare till att man stegar fram med pekare istället. Och det där är någonting som kompilatorn förmodligen i nästan alla fall gör bättre. Och framförallt snabbare med mindre arbete för programmeraren. Mindre chans att det blir fel. Sen har vi optimering på algoritm och datastrukturnivå. Algoritm och datastruktur. Sånt som att byta en länkad lista mot en hashtabell. Det är ju ingenting som kompilatorn klarar av att göra, utan behöver man göra den typen av optimering, då är det programmeraren som får göra det. Även om frågeoptimeraren i databashanterare kan göra liknande saker. Den kan liksom välja mellan att söka genom tabell linjärt eller att gå via ett index som normalt är ett träd, beroende på vilket jag tror går snabbast. Men när det gäller vanliga programmeringsspråk som C och C-sharp och sånt, så då är det ju programmeraren som måste göra det. Och jag kan ju skriva dit en tredje nivå, eller typ av optimering, maskinberoende. Sånt som att välja instruktioner, att välja register och sånt. Det är ytterligare en nivå av optimering. Men ska man som programmerare går programmet för långsamt, så i första hand är det där, i andra hand det där och i tredje hand det där, om det uttaget går. Men det finns två regler för handoptimering som vi ska lära oss också. Två regler för handoptimering. Och då är det inte regeln att optimera algoritmer istället för pekare, utan reglerna är de här. 1. Låt bli. Och 2. Gör det inte än. Och vad innebär det där? Jo, den första regeln. Låt bli. Låt bli att optimera om du inte absolut måste, säger den regeln. Lämna över det till kompilatorn här. Men när det faktiskt visar sig att man måste optimera, så gör det inte än. Vänta till att börja med tills vi vet att vi faktiskt måste optimera. Går programmet faktiskt för långsamt? Man ska liksom inte börja med att sätta sig och göra saker innan man ens har provkört programmet, bara för att det här går nog snabbare. Så gör det inte än. Och jag skriver för långsamt. Även med att man har streck O3 eller motsvarande. Man har sagt åt kompilatorn att den ska optimera. Och det andra då är profilering. Och vad innebär profilering? Jo, det innebär att man mäter var någonstans i programmet det går långsamt. Det är ingen mening att sätta sig och börja optimera en loop någonstans när det, programmet inte tillbringar särskilt mycket tid i den loopen. Utan man måste provköra programmet och mäta vad det är i programmet som är långsamt. Och det kan vara ganska svårt att göra. Exempelvis, jag gjorde ett luffarfaxprogram en gång och det som tog verklig tid där, det var att nollställa en hashtabell i början av varje drag. Det tog jättelång tid. Det förväntar man sig kanske inte. Och det finns verktyg då för att profilera. Kompilatorn kan lägga in kod som mäter hur lång tid olika delar av programmet tar. Och då när man hittar någonstans här tillbringar det väldigt mycket tid och det går för långsamt, ja, då kan man börja optimera där. Okej. Då ska vi lämna handoptimering och så ska vi börja komma in lite på hur kompilatorns optimerare jobbar. Och då ska vi prata om något som heter basic blocks, eller grundblock, eller vad det kan heta på svenska. Och flödesgrafer.
Men jag börjar med att sudda ut det här. Vi tar ett exempelprogram. Jag sätter variabel tot till 0. Och sen har jag en for loop. For i är lika med 0. Så länge som i är mindre än 10. Och så har jag plus plus i. Och vad gör jag i varje varv? Jo, jag sätter tot lika med tot plus i. Så att vad gör jag för något? Jo, jag summerar alla talen från 0 till 9. Och sen på slutet så kan vi ha print tot. Så nu är det inte riktigt normal C där. För att print, vet ni att det är lite, vet ju print F på riktigt C. Vi gör om det här till treadresskod. Ni vet ju att for-loopen är egentligen bara en variant på while-loop. Jag kan ju faktiskt då skriva upp hela det här while. Det här är egentligen ekvivalent med den här while-loopen här. Och så, och sen print tot på slut. Och gör vi om det här nu till treadresskod, så i början tot är lika med 0, ja. Är i lika med 0, ja. Sen kommer, eller i sätts till 0. Sen kommer label 1 kan vi kalla den. Och vad gör den för någonting? Ja, vi kan ju göra det i flera steg på det här viset som jag gjorde. Temp 1 är lika med i är mindre än 10. If temp 1 är lika med false, så hoppar vi till den som kommer att heta L2 här nere. Eller så kan man bygga ihop det här till L. If temp 1, nej fel, if i är mindre än 10, fast jag måste vända på den, i är större än lika med 10, go to L2. Det går ju att bygga ihop det där till en treadressinstruktion. Vi har, om vi igen då gör det väldigt stegvis här, temp 2 är lika med tot plus i, och sen sätter vi tot lika med temp 2. Temp 3 är lika med i plus 1, och sen i är lika med temp 3. Det här är också sånt som går att göra i ett enda steg, beroende på hur smart treadresskodgeneratorn är. Men sen behöver vi i alla fall ett hopp. Go to L1, tillbaka till början av loopen. Och så behöver vi printen på slutet, och ni kommer ihåg att param för att skicka en parameter till en funktion, och sen själva anropet call. Print, komma 1 för att det var print vi skulle anropa, och vi hade en parameter. Det stämmer väl det där, att det där är programkoden. Låt oss också kolla på hoppen. Här har vi ju ett hopp dit. Och här har vi ett hopp. Det är de två hoppen vi har. De två labelarna vi har. Om vi nu tittar på vilka kodsnuttar är det som körs
garanterat från början till slut. Ja, om vi tittar på, låt oss säga, de här fem första raderna. Vi har ju ingen garanti för att de kommer köras i ordning så här. För här kan man hoppa in mitt i. Och här kan man hoppa ut mitt i. Så att de här fem första raderna kan man både hoppa ur mitt i och hoppa in mitt i. Så om vi ska se någonting som garanterat kommer att köras i ordning så är det ju de här två. Inte de här tre första, men här kan man hoppa in. Här, de här två raderna kommer också köras garanterat efter varandra. Vi kan hoppa in till början, men det är till första raden. Och vi kan hoppa ur, men det är från sista raden. Så de här två raderna kommer alltid att köras efter varandra. Och kollar vi här inne då, så de här fem raderna kommer garanterat att köras. För vi kommer alltid in här, vi kan inte hoppa in någonstans och vi hoppar ur, ja, det är sista rad. Och samma sak med de här två på slutet här, att ja, vi hoppar in där och sen när vi är klara så går vi vidare till nästa. Men de här fyra stycken blocken av kol, det är sådana block som garanterat körs alla raderna efter varandra. Inga hopp ur mitt i, utom från sista raden. Och inga hopp in, utom till första raden. Och det här, det är sådana här basic blocks. Grundblock eller basblock. Okej. Sen har vi hoppen också. Vi har till att börja med inte ett hopp här, men efter första blocket så går man vidare till andra. Efter andra blocket så hoppar man antingen hit till det där blocket eller så kör man bara vidare till nästa block här. Från det här så kan man inte köra vidare utan man hoppar alltid till början. Så basblocken plus pilarna som visar hur flödet går, det kan vi kalla för en flödesgraf. Varför behöver vi identifiera basblock och flödesgraf? Jo, det är förstås för att kunna göra optimering. Om vi suddar ut koden här och även den där koden, och nu har vi liksom lämnat källkoden, nu är vi inne på att optimera det där. Om vi har ett basblock, exempel på basblock, och så ser det ut så här: A är lika med B plus C, B är lika med A minus D, C är lika med B plus C och D är lika med A minus D. De här fyra instruktionerna bildar ett basic block. Om vi nu ska göra optimeringar inne i det här blocket. Ja, ser ni någonting som man skulle kunna... Har vi till exempel några uttryck som upprepas? Som man skulle kunna optimera bort, i alla fall en del av de beräkningarna. Ser du det? C och D, de två. Ja, i alla fall högerdelen på. Jag menar de där två och de två. Stämmer det? Är det någon som ser något fel med detta? B plus C, B plus C. Men vad händer där? B får ett nytt värde. Så att detta B plus C och detta B plus C är ju inte samma sak som man räknar ut där. För att B har ändrats emellan dem. Så att nej, inte de två. Däremot A minus D och A minus D. Och här emellan så har A och D inte ändrats. Det ändras visserligen där, men det är ju efter att man har gjort den beräkningen. Så här har vi
samma värde vi räknar ut. Eller gemensamma deluttryck. Som vi kallar det. Common sub-expressions. Och för att vi ska kunna säga att detta är gemensamma deluttryck, då får det förstås inte vara så att det plötsligt kan hoppa in exekveringen och hoppa in här. För då vet man ju ingenting om vad det. Om jag skulle nu vilja byta ut A minus D mot B, som vi precis har räknat ut lite tidigare, och då får det förstås inte vara så att någon hoppar in här. För då är ju inte B uträknat. Så därför behöver vi just basic docs. Vi måste veta att den och den och den och den kommer att köras, inga inhopp mitt i. Och inte heller några uthopp mitt i. Så givet att detta är ett basblock så kan vi göra den här optimeringen. Eliminering av gemensamma deluttryck. Det här blir A är lika med B plus C. B är lika med A minus D. C är lika med B plus C. Och D är lika med B. Den lilla förbättringen kan man göra. Så det här kallar vi eliminering av gemensamma deluttryck. Sen kan det också vara så att kommer vi att använda variabeln D någonting? Används den sen? Ja, för att veta det så måste man ju titta i flödesgrafen. Vart tar exekveringen vägen efter att vi har satt D lika med D? Och då måste man ju följa flödet här, programflödet i flödesgrafen för att se, kommer det någonsin att användas, i alla fall innan den sätts på nytt. Och om den inte används, om inte, då kan vi kalla det här för död kod. Och vad är död kod? Ja, död kod kan betyda två olika saker. Det kan betyda kod som är garanterat aldrig köras. Det är ju inte det här fallet. Men det kan också betyda kod som beräknar värden som är döda och som inte kommer att köras. Ni kommer ihåg att när vi pratade om skräpsamling så pratade vi om döda data. Data som aldrig kommer att användas mer. Och om det är död, ja, då är koden som beräknar det. Då kallar vi det för död kod. Och den kan man ju då eliminera. Så nu har vi nästa optimering här. Efter eliminering av gemensamma deluttryck så har vi eliminering av död kod. Och om jag suddar ut exemplet här, eller det behöver jag inte göra, jag kan lite här emellan. Ytterligare en optimering, en tredje optimering som vi kan göra, det är att sådana här enkla algebraiska transformationer. Har jag A är lika med A plus 0. Jag har B är lika med B gånger 1. Ja, bägge de två gör ju ingenting. Så bägge de där är det bara att ta bort. Har jag en sån här beräkning. C är lika med D upphöjt till 2. Ja, upphöjt till 2 exponentoperatorn, den kanske inte ens finns som maskininstruktion, utan kompilatorn måste lägga ut kod som anropar en funktion som gör det här. Om jag byter ut den efter att ha tagit bort de där två, jag byter ut den mot C lika med D gånger D, en vanlig multiplikation, då kanske det är snabbare. Så här har vi tre exempel på algebraiska transformationer. Och alla de här görs då inne i ett basic block. Även om den här kräver att man tittar efteråt vad som händer för någonting.
Okej. Då ska vi titta på ett lite större exempel här. Den där. Quicksort-funktionen. Ni kommer ihåg hur Quicksort funkar. Man har en array som man ska sortera. Och så börjar man i varsin ände. Man väljer mer eller mindre slumpmässigt ett element någonstans i mitten. Bara för att ha ett värde som man sen ska dela upp alla de andra elementen. Så att de antingen är mindre än det värdet eller större än det värdet. Och så börjar man jobba sig utifrån kanterna in mot mitten. Och om det vänstra värdet är större än det här, det som man har valt som värde som man ska dela upp efter, ja, då flyttar man den till slutet. Och om det värdet som man har till höger är mindre, så ska man flytta det till början, man byter plats. Så att vi jobbar oss in mot mitten, och när vi möts, de två räknarna som jobbar sig in mot mitten möts, ja, då har vi delat upp arrayen i en del som är mindre än det här värdet vi valde och en del som är större. Och sen så gör man rekursivt sortering av båda de delarna. Och så vidare tills man är nere på att det är så litet att det är sorterat. Om vi tittar på koden här då, så det intressanta är den här biten i mitten här som jag har markerat med rött. Och ni ser att vi börjar med att sätta variabeln i och variabeln j till början av arrayen. Och vi har egentligen bara intervallet från m till n som skickas som parametrar. Så början är n minus 1 och slutet är n som läggs i j. Och sen har vi det här elementet som ska användas som värde för att kolla om det är större eller mindre. Vi tar AN här som är sist i arrayen av de värden vi ska sortera. För att den är inte sorterad, så det finns ingen anledning att ta mittenelementet. Det är bara att ta vilket element som helst. Och sen har vi en stor loop som körs ända tills vi kommer till att I och J har passerat varandra. Då hoppar vi ur med break. Och sen har vi de här små looparna i mitten här. Det här är den som går från vänster ända tills vi kommer till ett värde som är, nu ska vi tänka, mindre. Nej, fel. Så länge som platsen i elementet är mindre än det här värdet, ja, då stegar vi bara vidare. Tills vi kommer så småningom till ett värde i arrayen som är större eller lika med. Och då ska vi flytta runt. Samma sak från höger här tills vi kommer till ett värde som är mindre än det här. Och på slutet här så har vi, ja, vad är det här för kod? Jo, det står här. Swap. Byt plats på A-index i och A-index j. Och vi använder variabeln x här som temporär parkering av värdet när vi byter plats på de här två värden. Och även på slutet här så har vi en swap. Okej. Okay. Om vi gör om det där nu till treadresskod. Och nu är den väldigt ful bild. Det finns en snyggare på den. Jag ska i alla fall lägga upp en snyggare bild. För den röda biten här. Så den första instruktionen vi hade var i är lika med n minus 1 då i C-källkoden. Och den, det är ju samma där. I är lika med n minus 1. J är lika med. Sen dyker upp en massa fyror här. Låt mig sudda på tavlan här så ska jag förklara det. Början av källkoden ser ut så här. I är lika med m minus 1. Sen kommer det j är lika med n. Och sen v är lika med a index n. Och treadresskod för det. Brev. Ja, i början så är det ju precis samma. Tidigare så har jag ibland gjort så att jag har lagt här en temporär variabel, men nu har jag
gjort lite optimering i förväg. J kopieras bara från den. Och sen så står det så här då. T1 är lika med 4 gånger N. Och sen V är lika med A-index T1. Så att de här två instruktionerna är den där. Och var kommer då den där 4:an ifrån? Jo, array A är en array av heltal. 32 bitars heltal. Och 4 gånger N. Ja, ska jag komma till, låt oss säga, plats 3 i den array, då måste jag ju gå 3 gånger 4, det vill säga 12 bytes framåt. Så att det här är för array-adressering. Man kunde ju ha tänkt att man byggt in det i array-operatorn här, ungefär som ni ser. Men vi vill göra det explicit, de här beräkningarna, för de måste ändå göras sen av processorn. Om inte den har någon inbyggd instruktion som gör gånger 4. Så. Tittar vi sedan på flödesgrafen. Det vill säga, vi delar in det här i basic blocks. Och till exempel så kommer vi att hitta, här står det go to 5. Så att man kan få ett inhopp till 5 här, så att det första basic blocket slutar här efter rad 4 och börjar på rad 5. Och så gör man alkohol och får då fram denna, som var en lite tydligare bild, denna flödesgraf. Och ni kommer ihåg att det fanns en stor loop, en stor while loop. Ja, det här är den stora while loopen. Och sen var det två inre loopar som fanns inuti den. Att det är loopar, ja, det ser man ju för det står while i källkoden. Men man kan också se här, utan att tänka på källkoden alls, vad som är loopar. Och en loop är en mängd av basic blocks som är, som man säger, strongly connected. Jag vet inte om det heter starkt hopkopplade eller sånt på svenska. Den här stora loopen här som består av de här 4 blocken. Var man är med så kan man komma till vilket som helst av de andra blocken. Till exempel härifrån kan jag komma till det där blocket. Därifrån kan jag komma till det blocket och så vidare. Så, strongly connected basic blocks, det är en loop. Vi ser vår början av koden här idag. Det var ju det där. Och vi ser de här inre looparna, vi kommer ihåg den loopen som loopade i och den loopen som loopade j. Sen hade vi ett uthopp med break, det är det där. Och vi har den här swappen som byter plats på två variabler. Vi ser att det blir ganska mycket kod. Och redan nu så kan man ju se lite möjlig optimering. Det står 4 gånger i på väldigt många ställen. Det står 4 gånger j på väldigt många ställen. Och det är ju inte kod som vi hade kunnat optimera alls på C-nivå. För i C-källkoden så finns inte de där 4:orna. De beräkningarna finns inte i C. Utan det är dolt av reindexeringsoperatorn i C. Så här har vi då fått någonting som kompilatorn kan optimera på 3-adresskodnivå. Men som programmeraren inte kan optimera. Så, det vi gör alltså för att kunna optimera. Det är att först så genererar vi 3-adresskoden. Sen måste vi generera flödesgrafen så att vi kan få ihop först basic-blocken och sen pilarna mellan dem med hoppen. Sen kommer vi behöva göra dataflödesanalys. Ni kommer ihåg det här med att om variabeln är död så kan man skippa den. Ta till exempel variabeln i här. Ja, den används där. Men är den död så här? Skulle jag kunna ta bort variabel i? Nej. Nej, man måste titta neråt och så kan man komma hit och så. Där används i. Så att i är inte död.
Och det där är dataflödesanalys. Vi tittar på var variablerna används. Här värdet från i så att säga flödar ner åt i. Och motsvarande, motsatsen då, man kan gå åt andra hållet. Tittar jag till exempel på i här, ja, varifrån kommer det? Jo, det kommer därifrån. J, var kommer det ifrån? Och det kommer därifrån. Och sen får man då börja med de här transformationerna, att göra om saker. I första hand lokala transformationer, och med lokala transformationer så menar jag inuti ett basic block. Men sen kan man behöva göra globala transformationer som då jobbar med flera basic block. 4 gånger i här, är det kanske så att vi kan använda 4 gånger i någonstans tidigare? Ända därifrån har vi 4 gånger i. Det får vi titta på så. Men låt oss i det här exemplet nu börja med att ta bort gemensamma deluttryck. Och då tar vi till att börja med blocket B5 här och tittar på det. Jag tar och skriver av blocket B5 här på tavlan. Vad ser vi för gemensamma deluttryck här? Och kom ihåg det, det får inte ha ändrats emellan dem, för att då är det inte samma där vi räknar ut. 4 gånger i. Ja, här har vi 4 gånger i. De är samma. Och 4 gånger j, varför vi ser att j har inte ändrats. Och det där är väl de som vi ser, för att en grej som man kan nämna här är att de här temporära variablerna T6, T7 och så vidare, de får ett värde. De är ju associerade med en nod någonstans i ett träd. Och sen så återvänder man aldrig samma variabel. Det gör jobbet lite lättare nu, för att vi vet att T9, ja, den har ett värde, det kommer aldrig ändras. Så att det kan inte hända att den plötsligt byter värde. Men det gör också att vi inte får så mycket möjligheter att optimera, än så länge i alla fall. Okej, okay, då kan vi byta ut dem där. Och det vi gör då är att här kan vi byta ut det här mot T6 och här kan vi byta ut det här mot T8. Men ännu bättre är att se att ja, T7 här, det är bara en kopia av T6. Och då kan man använda någonting som heter copy propagation. Att istället för att kopiera T6 till T7 och sen använda T7 senare, så varför inte använda T6 direkt och skippa T7? Så att om man gör en enkel kopiering på det här, så använder originalet istället. Har vi tur kanske vi slipper T7 helt och hållet. Så här använder vi T6, för att T7 var ju bara en kopia av T6. Och T10 här är bara en kopia av T8, så vi använder T8. Och sen får vi kolla, är T7 och T10 döda? Ja, så vet jag kan se så används den ingenstans. Så då kan jag ju ta bort T7 helt och hållet. Och T10 kan jag ta bort helt och hållet. Och då har jag fått lite mindre kod. Jag har gjort eliminering av gemensamma deluttryck. Jag har gjort copy propagation. Så att jag använder originalet istället för kopian. Och då var kopiorna döda, så jag kan eliminera död kod. Så att resultatet blir då T6 är lika med 4 gånger i. X är lika med A index T6. Sen kommer T8 direkt. 4 gånger i. T9 är lika med A T8. A T6 är lika med T9. A T8
8 är lika med x. Och go to b2. Bara kolla att jag skriver rätt här. 6. Ja. Sen vet jag inte om vi kan hitta några mer gemensamma deluttryck, några saker som upprepas här. Jag ser inte någonting sånt. Visserligen kan man se till exempel att A10-8 står här och A10-8 står här. Men här så ska vi använda värdet av A10-8. Här sätter vi ett nytt värde. Så det här är liksom ingenting som man kan säga ett gemensamt uttryck. Utan det är... En fråga. Ja. Om man tänker liksom att om det här fallet med 10-8, är det, kan det då vara snabbare att göra dem närmare varandra och inte göra något annat emellan? Ifall att då avståndet mellan och minnet liksom är... Sen, ja, jag tänker liksom sen när man ska allokera register för det här. Att om man då kan lägga det här i ett register och sen... Det kanske man inte gör på det här steget. Dels gör man kanske inte det på det här steget. Utan det sker sen i kodgenerator som allokerar register. Sen är det så också att här har vi T9. Som vi sen använder direkt efteråt. Så att... Det kan ju vara lämpligt då att visserligen kanske man kan behålla adressen här i ett register, men vi behöver ju den direkt efteråt, så att det känns vettigt att ha den instruktionen efter den. Jo, jag bara tänkte liksom... Det kan vara värt att tänka på, men egentligen så tänker vi inte register i det där. Det var lokala optimeringar av det här blocket B5. Ska vi komma längre? Ja, då får vi börja titta på de andra blocken. Till exempel. Hur är det med 4 gånger i här? Vi sa ju det att det verkar förekomma på lite olika ställen. Och om jag går uppåt och tittar här. Ja, har jag 4 gånger i någonstans? Ja, det finns ju här. Här räknar jag ut 4 gånger i. I det här basic-blocket i B2. Så i B2 har jag att T2 sätts till 4 gånger i. Och sen måste jag förstås kolla att I inte har ändrats sen dess. Så här kan man visserligen gå tillbaka dit och ändra i. Men då får jag ett nytt 4 gånger i. Så efter den här beräkningen av 4 gånger i så verkar det som att i inte har ändrats. I används där men det ändras inte. Så när jag kommer hit och ska räkna ut 4 gånger i, ja, då har jag redan det värdet på 4 gånger i variabeln T2 från block 2. Och samma sak här. Om vi tittar på 4 gånger j, ja, där i block 3. Så har jag ju T4 sätts till 4 gånger. Så. Så. Då kan vi göra samma sak som vi gjorde förut. Att här använder jag T2. Här använder jag T4. Sen copy propagation. Att istället för att använda kopian i T6. Så använder jag T2 rakt av, även där. Och T6 har inte ändrats, det vet jag, för den temporära variabeln, de ändras inte. T8 här, ja, jag kan använda T4 istället. Och även där kan jag använda T4. Och då visar det sig att T6 och T8 används inte mer, de är döda. Alltså är det här som sätter T6 och T8 död kod. Så att de behöver inte beräknas alls eftersom de inte används. Och då krymper koden ännu mer. Nu har jag x är lika med a t2. Jag har t9 är lika med a t4. Jag har a t2 är lika med t9. Jag har a är
index T4 är lika med X. Och go to B2. Kan vi göra några ytterligare optimeringar? Någonting som ni ser att man redan har räknat ut tidigare? T9. Ja. T5. Ja, precis. I block 3 så räknar vi ut A index T4. Så i block 3 så säger vi att T5 sätts till A-index T4. Och vi har en liknande optimering till. Nämligen den precis innan, AT2. I block 2 så sätter vi T3 till AT2. Så i block 2 så sätter vi T3 är lika med AT2. Stämmer det? Ja, nu måste vi faktiskt kolla två saker här. Vi måste ju kolla förstås att T3 och T5 inte har ändrats. Men det sa vi att de temporära variablerna ändras aldrig. Vi ser också att de har inte ändrats. Men vi måste kolla en grej till, nämligen vadå? A, ja. Om innehållet i A har ändrats, då är det inte säkert att A och T2 har samma värde. Men A ändras inte, vi ser här. Den ändras inte på vägen. Däremot ändras den här leden. Men det är en annan grej. Så, låt oss då... byta ut AT2 mot T3. Byta ut AT4 mot T5. Och vi kan använda copy propagation istället för T9, så använder vi T5. Och istället för X kan vi använda T3 där. Men frågan är, T9 var död, men är X död? Är X död? Ja, X används ju där. Så, ja, låt mig prova här om det funkar. Istället för X så använder jag T3. Och så ser vi hur koden ser ut här. X, ja, X är död om inte jag ser att X faktiskt används till någonting. T9 är död. Så att A T2 sätts till T5. A T4 sätts till T3. Och go till B2. Men jag är lite osäker på det här med X verkligen var död. Låt mig kolla. Används X något mer? Nej, vi verkar kunna slippa X. Så att det blev inte så mycket kvar av det här. Av den här beräkningen. Det här är vad som är kvar av blocket. Och som jag sa, tänk på nu att de här optimeringarna kunde inte ha gjorts på C-nivån. Vi måste ner på den här nivån där vi har 4 gånger för att beräkna Ray-index. Vi ska jobba vidare med optimering nästa gång. Nästa gång är sista tillfället och vi har dessutom ska vi hinna med kodgenerering och det blir ganska lite kodgenerering. Och det var nästa vecka vi hade den föreläsningen om jag inte minns fel. Okej, slutar vi då.